Ja, en knapp minut ifrån dagens presentation så hittar vi Playa del Cura, en av flera fina stränder mitt i Torrevieja centrum. Ja, och då har jag tagit med den korta promenaden ifrån stranden upp till bostaden då. Och här hittar vi först rakt innanför entrén så har vi bakom mig här en toalett med dusch. Och vidare in sen då så hittar vi de båda sovrummen. Och sedan då så har vi ett luftigt och härligt vardagsrum med ett tilliggande kök. Och från vardagsrummet då så tar vi oss också ut på balkongen. Ja, för dig som söker någonting fint och fräscht i Torrevieja City med nära till allting så tycker jag att det här kan vara någonting för dig. Så tveka inte att kontakta mig för ytterligare information. Välkommen hem!